Vi måste skynda oss upp på berget innan det är för sent. Det är tydligen en speciell fullmåne idag som vi måste åka och titta på. Och jag har hört att den här fullmånen ska vara ge en lycka om man lyckas se den innan den går ner. I reklamsamarbete med pandai.se så finns nu mitt alldeles egna gosedjur! Åh, titta, där är den! Vilken tur att vi hann med och se månen innan det blev ljust! Åh, där går den ner! Det är tydligen den största månen som visar sig just nu idag i Brockhaven. Och nästa fullmåne som är så här stor kommer inte synas förrän om 100 år igen. Och därför är det väldigt, väldigt speciellt att se den här fullmånen. Har ni planerat någonting, att ni ska åka skidor nu i vinter? Eller gillar ni att åka skridskor? Skriv ner i kommentarsfältet. Eller gör ni någonting annat kul som är roligt att göra nu på vintern? Äntligen kommer ner från det där kalla berget. Och jag vet. Vi kan ta och hoppa de här då. Det blir som att vi låtsas att vi är en häst och så hoppar vi hindren. Det är ett militärfordon här. Jag undrar vart den är på väg. Det ser ut som att militärfordonet stannade där borta. Vad gör de där borta i fälten? Gud vad konstigt. Militär i Brookhaven är underligt tycker jag. För jag vet att det finns en massa fuffens här i Brookhaven. Och vi måste ta reda på vad det är för fuffens de håller på med här egentligen. Det känns som att de är ute och letar efter någonting eller någon. Gud vad konstigt. Vad var det? Det kommer där uppifrån. Är det någon som håller på och gömmer sig här? Hallå? Oh! Titta! Det är nog den där militären ute och letar efter. Det är en alien, va? En alien med hösnuva! Hallå? Förstår du vad jag säger? Hej! Mitt namn är Yumi. Yumi. Jaha. Det här blir svårt. Kan du prata jordbospråk? Jorden, tellus. Kan du prata det typ av språket? Jag kan prata tellusspråk. Okej, det funkar! Okej, ja, så mycket jag måste fråga den här utomjordingen. Vad gör du här? Och varför är ni grön? Varför är du grön för? Och är det de letar efter dig? De här militärerna som är ute? Berätta allt, jag vill veta allt. Ta det lilla lugna, människobo. Jag kommer i fred. Elaka människor jagar mig. Elaka människor säger du? De som åkte den där stora gröna bilen? Ja, de jagar mig. Hjälp mig. Absolut. Hur ska vi lösa det här egentligen? Kan jag... Du, det hade ju varit fantastiskt om du kunde förvandla dig på något sätt. Någonting som gör att du inte ser så grön ut längre. Självklart kan jag göra det. Vänta några hundradelar. Wow, det här är så coolt, hörni. Nu ska vi se bara. Oj, det gick ju snabbt. Men det ser fortfarande inte speciellt mänskligt ut. Men du är inte så där grön längre, så de står fortfarande och letar efter dig. Om jag ser till och åker den här lilla bilen som är här, så kanske min lilla kompis, min utomjordens kompis, vi måste fråga vad den heter, kan hoppa in tillsammans med mig. Hörru, kom ner nu! Ja, du! Hoppa ner och hoppa in i bilen, så hoppas jag att ingen kommer se oss att vi åker iväg. Tack så mycket, snälla jordbo. Vad heter du för någonting? Det är väl bra att kunna ha ett namn. Jag heter inte jordbo, jag heter Yumi. Mitt namn är Eliana. Åh, Eliana. Det var faktiskt väldigt, väldigt fint. Vad är det som står där framme? Jag vill inte reda. Jag vill inte att du ska se oss. Vi måste ligga riktigt, riktigt pyrt till nu om det är någon som hittar oss. Vänder om, de vänder om.
Vi sticker! Vi passar på att sticka! Det är inte direkt att vi har snabbaste bilen ifall det är så att de kommer hinna ikapp oss. Vågar vi titta i backspegeln? Jag måste få tid på oss! Kör! Nu kör vi! Kör! Gasen i botten! Okej, vi svänger in på den här gränden direkt. Nu känns det som att vi är i säkerhet och både jag och Eliana vet bara att hon är just här i mitt hus. Jag letar efter mina föräldrar. Jag kom bort från dem när jag körde fel i rymden. Jag var så hungrig och landade på den här planeten. Wow! Så det finns fler som Eliana i rymden. Hur gammal är du egentligen? Eliana, inte förstå. När föddes du? Ja, när föddes du? Eliana, inte vet. 2000, 3000, 5000 år kanske. Va? Ja, jag är jättehungrig. Har du slem, propp, mars, skrot eller Jupiter slem? Det är så gott. Jag har ingen aning om vad det där mars, skrot, Jupiter slem, vad var det andra? Jag har ingen aning vad det är för någonting. Det måste vara någon typ av rymdmat. Nu handlar vi. Eliana, ligg lite. Eliana, lite låg profil, tack. Ursäkta? Hon verkar vara så himla nyfiken på den här planeten jorden. Är du säker på att du ska sitta här, Eliana? Ja, jag är säker. Okej, då tar vi väl lite cola. Vad hade vi mer? Fryspizza hade vi hemma, så det är kallt. Tror jag vi har fått med oss det som behövs. Nu drar vi hem. Då kör vi hem. Vänta här nu. Det är militären igen. Åh nej. De tittar hitåt. Han har nog upptäckt oss. Vi backar. Han springer mot oss. Vi kör. Äntligen hemma. Och det var nervösa sekunder där innan vi blev kvitt militären. Jordmat, inte gott. Jag förstår det. Men det är bättre än inget, eller hur? Jag kan tänka mig att hon är van att äta, men någonting annat än den här typen av jordmaten. Tellusmaten. Ja, ni fattar. Jag är så trött. Jag är så trött, jag är helt slut ska ni veta. Jag tror att det är dags för oss att sova. Godnatt nu, Eliana. Så gott, vi syns imorgon. Godnatt. Vad är det som låter? Eliana, är du vaken? Vem är det som står där borta? Det är min förälder. Jag måste åka hem nu. Tack Jimmy för du hjälpte mig. Du får denna dröm av mig. Ballongen innehåller en fin dröm. Vadå? Ska hon bara dra sådär? Ja, det kan ju vara så att aliens inte är någonting för adjö. Titta, där springer hon! Såg ni? De bara gick upp i rök! Om du tyckte den här videon var spännande, då kommer du älska den här videon på sidan. Klicka in på den. Hejdå!